Reflektionen kring synlighet eller inte kanske till viss del handlar om vilken typ av roll man har och vad man tycker är relevant. För många gånger så är det ju så att det kan finnas, det kan vara så att man har behov av att synas. Och av goda skäl. Och det tycker jag det är inte så att det finns för mig inget självändamål, om man ska vara helt ärlig. Hej på er och varmt välkomna ska ni vara till en ny intervju här på Railers Play. Idag så ska ni få träffa en riktig nyckelperson i den gröna omställningen. Han är styrelseordförande, bland annat styrelseordförande i två av våra mest omtalade företag just nu. Batteritillverkaren Northvolt och H2 Green Steel då, som ska tillverka fossilfritt stål. Trots det så är Karl-Erik Lagercrantz något av en doldis i näringslivet. Men det tänkte jag att vi skulle ändra på idag. Varmt välkommen till Railers Play, Karl-Erik. Kul att ha dig här. Ja, tack för att jag får vara här och prata om viktiga frågor. Sitter du bekvämt? Mycket. Härligt. Du beskriver ju, påstod jag i alla fall nyss, som något av en doldis. Hur skulle du vilja beskriva dig själv? Ja, jag tycker jag reflekterar inte så mycket på att vara doldis eller inte doldis. Jag tycker att det är spännande att jobba med de frågeställningar som jag jobbar med och vara med och utveckla bolag. Och det tycker jag är på något sätt reflektionen kring synlighet eller inte kanske till viss del handlar om vilken typ av roll man har och vad man tycker är relevant. För många gånger så är det ju så att det kan finnas, det kan vara så att man har behov av att synas. Och av goda skäl. Och det tycker jag det är inte så att det finns för mig inget självändamål, om man ska vara helt ärlig. Nej. Jag är glad att du hörs och syns i alla fall här idag hos oss. Nej, men det är bra. Men du har ju en spännande lång bakgrund, bland annat inom telekombranschen. Du har bland annat varit Nordenchef för British Telecom. Sen efter det så händer någonting. Då bildar nämligen du och din vän Harald Mix investmentbolaget Vargas Holding. Vad var målet med Vargas och vilken typ av bolag ville ni investera eller skapa? Nej, det var tydligt från början att vi ville bygga egentligen en ny industri som på ett sätt var en viktig pusselbit för omställning och en pusselbit för en förnyelsebar utveckling av vårt samhälle. Och då handlar det om att titta på ett antal olika starka trender kring det som behöver hända, och det handlar mycket om energi. Och det var utgångspunkten, därför att vi såg att med den erfarenhet som vi gemensamt hade så fanns det förutsättningar att vara med och industrialisera de relevanta industrier som var viktiga pusselbitar i den här omställningen. Och vår utgångspunkt är att bygga från scratch, alltså från ett vitt papper. Så tittar vi på vad som går att göra och hur man sätter upp intressanta värdekedjor som är långsiktigt är väl i linje med de här starka omvandlingstrenderna som vi befinner oss i. Så snarare att från scratch då än att gå in med pengar i redan existerande bolag? Absolut. Ja. Och det var utgångspunkten från början, att vi vill bygga bolag från början, och därför att vi på ett sätt ser vi att och det gör vi ju i väldigt vi behöver ju väldigt goda medarbetare, och vi behöver också entreprenörer som är drivna. Och så har det ju, men utgångspunkten när vi startade Vargas var att vi bygger industri från scratch, och vi gör det tillsammans med de människor som vi tycker är relevanta för uppgiften. Men du, hur viktigt tycker du att det är? Det kanske är en ledande fråga, men att just investmentbolag då, som sitter på pengarna, som sitter på investeringsvilja, så att ge sig in och våga nu satsa pengar i gröna projekt. Alla kan ju inte skapa egna företag, men man kan gå in i redan existerande idéer såklart. Nej, men jag tror att det har ju varit så att det har ju funnits, om man ska vara helt ärlig, tror jag att det har funnits ett begränsat antal möjliga investeringar att investera i, om man nu är ett investmentbolag som inte själv industrialiserar utan som så att säga vill investera. Då tror jag att det ska man vara medveten om, att det är inte
det är inte så att det har funnits en uppsjö av möjligheter. Därför att en sak är ju venture-investeringar. Så att säga att satsa på ny teknologi till exempel inom ramen för energiomställning. Det är ju väldigt hög risk på ett sätt om det är så att man ska utveckla. Det andra är ju att gå in i så att säga, ett existerande bolag som kommersialiserar med teknologi, existerande teknologi. Och där tror jag att det har funnits ska man säga, lite för få bolag egentligen. Nu kommer det ju, tycker jag, väldigt mycket och duktiga bolag som kan man säga investmentbolagen kan investera i, och det händer ju nu också. Så att jag tycker att det händer mer, och skälet till att det kanske inte har hänt så mycket tidigare är ju, kan man säga, både att inte så att säga, trycket från samhället har inte varit så stort som det är nu, och därmed så blir det ju intressant för alla också att investera, men också att det har inte funnits så mycket bolag att investera i. Nej. Och vi särskiljer oss så att säga, så som jag sa tidigare, att vi tittar ju inte så mycket på att investera i andra bolag, utan vi så att säga industrialiserar i relation till de megatrender som vi tycker är relevanta kring omställningen utav och så att säga drivet mot ett förnyelsebart samhälle. Det första projektet, det är ett bolag som jag vet att du verkligen brinner för, nästan din bebis på ett sätt, som nyligen rankades av Financial Times som ett av Europas snabbast växande företag. Det heter Polarium. Kan du kort berätta vad Polarium gör? Polarium är ett bolag som bygger energilagringslösningar med litiumjonbatterier för mobila basstationer, telekominfrastruktur. Och bolaget har sitt säte i Kista där man har utveckling. Sen har vi några andra platser där vi driver utveckling i Sverige också. Bolaget, så att säga, den typen av energilagringslösningar som Polarium har tagit fram är ju också möjliga att applicera på andra typer av så att säga, specifika energilagringsområden. Men man har vuxit sig väldigt starkt till en väldigt stark position i telco-segmentet, för det var där vi började när vi grundade bolaget från scratch tillsammans med dess duktiga vd Stefan Jansson, som har en lång erfarenhet av på batterisidan och framförallt batterier i relation till telekominfrastruktur. Men litiumjonbatterierna då och de applikationer som vi utvecklar för telcoindustrin, det är ju så att de bidrar till att kunna byta ut mycket av i den globala telekominfrastrukturen, så är just till största delen så är det ju så att man använder dieselgeneratorer som power backup, och det är ju så att det betyder att du får ett enormt CO2-avtryck av det ökade användandet av kommunikation i form av så att säga mobile handsets, så att säga alla typer av devices. Men det här är ju ett stort problem, och då är det så att man inte tidigare haft så bra lösningar som man kunnat göra ett utbyte av diesel power backup på mobila basstationer eller blysyrabatterier som inte alls har samma förutsättningar. Och här har bolaget byggt sig en väldigt stark position globalt sett. Alltså att idén till Northvolt föddes ju, om jag har förstått saken rätt, på ett styrelsemöte med Polarium. Hur kom det sig att du då och Northvolts vd Peter Karlsson började jobba tillsammans? Att ha en försörjningskedja utanför alltså som enbart är asiatisk, det såg jag som en risk på ett styrelsemöte när vi diskuterade hur vi ska förhålla oss till risker. Om vi ska ha den här snabba tillväxten så har vi risker, och då var det här ett område som var superrelevant. Och det var egentligen, jag kom ut ur det och började tänka, och då hade jag ju sett att Peter Karlsson hade faktiskt precis då slutat på Tesla som ansvarig för jobbat med att bygga batterifabriken i Nevada, som är då ett sätt för som då var ett sätt för Tesla att vertikalt så att säga förflytta sig uppåt i värdekedjan för att ta kontroll, på samma sätt som vi reflekterade över. De var oroliga att de inte kunde utveckla sin bilförsäljning utan att ta kontroll över batteriproduktionen. Och någonstans så reflekterade ju jag över samma sak. Det var ju mer liksom en sätt att integrera risker. När jag reflekterade över det, vad de byggde i Nevada, vertikal integration uppåt. Vi har samma behov. I Europa fanns det ingen produktion. Men att produktion av battericeller är ju någonting annat än att sätta samman teknologi av celler och
så att säga, avancerad teknologi till en lösning som Polarium gjorde. Så vi behöver ju någon som har den erfarenheten. Och då var det väldigt naturligt för mig när jag då reflekterade över att Peter gick ut ur Tesla. Då sökte jag upp honom på LinkedIn, fann hans nummer där, ringde honom dagen efter på dagen. Och det visade sig vara mitt i natten i Kalifornien tid. Men han svarade. Och det var, som jag brukar säga, en bra start. Ja, sen dess har det ju hänt en del. Och nu jobbar ju då Peter Karlsson som vd för Northvolt och fantastiska, otroligt stora expansionsplaner och så vidare. Men Karl-Erik, jag tror att många undrar också, när kommer hela den här jätteinvesteringen som det handlar om för Northvolt då i norra Sverige vara igång och leverera batterier till alla kunder som har beställt det runt om i världen? Ja, då är det så att den stora fabriken i Skellefteå är under uppförande och under färdigställande under Q4 i år, och under 2022 så kommer fabriken gå i produktion, och det är en viktig punkt för Northvolt, och det ser vi fram emot. Ja, spännande det. Din tredje baby får man väl säga, det är H2 Green Steel som då ska tillverka grönt stål. Ett jätteprojekt på 25 miljarder tror jag, och det är ingen dålig investerarlista du har samlat ihop heller. Kristina Stenbeck, Spotify-grundare Daniel Ek, Scania, Ikea är med, och du lockade dessutom till Scanias vd då, Henrik Henriksson. Hur fick du med alla på ett projekt som egentligen bara fanns i teorin och som dessutom ska konkurrera med SSAB, LKAB och Vattenfalls gröna stålprojekt Hybrid? Den insikten gjorde vi när vi gjorde ett väldigt, väldigt djupgående arbete tillsammans med McKinsey, och när vi hade gjort det så såg vi att här fanns det möjligheter. Inspirerade utav det som Hybrid gör så fantastiskt och leder och visar att det är möjligt tekniskt att göra det som vi gör. Och det tycker vi har varit ett bra inspiration för oss, men också viktigt för Sverige att visa att man ligger i framkant. Men det intressanta är ju att ni sticker ut hakan och säger att 2024 så ska det finnas stål att sälja. Hybrid säger ju 2026 för deras. Alltså, och det är ju redan en existerande organisation på något sätt. Liksom, hur ska det här gå till, tror jag? Ja, och jag tror tillbaka till det att jag tror att ambitionen kommer ju från att vi har också vi måste skynda på. Vi har alla ett ansvar för att skynda på. Så det är klart att vi sätter ambitiösa mål och som vi också tror på. Men det kräver att alla spelar med. Det kräver att tillstånden kommer på plats. Det kräver att olika typer av infrastruktur, både el och transportinfrastruktur, kommer på plats. Vi måste alla vara med för att driva, för att liksom skapa förutsättningar för att vi ska få ett samhälle som rör sig ut ur det fossilbaserade. Men är det ett misslyckande om ni inte klarar det till 2024, eller? Jag skulle säga att allting är ambitiösa mål är det viktigt att jobba med, och det finns alltid möjliga hinder på vägen. Så att, och då kan jag säga ett misslyckande skulle jag inte säga att det är därför att, men jag kan inte säga misslyckande. Då innebär det att vi inte har lyckats med någonting som har varit möjligt att göra. Men det kan ju alltid finnas hinder på vägen som vi inte kan lösa. Och då får man ju hitta vägar runt. Och är det att det blir en försening så skulle det vara väldigt olyckligt. Men jag ogillar ordet misslyckande. Ja. Du är nästan helgonförklarad, om man nu kan vara det i Sverige, i Norrland, med tanke på de jätteinvesteringarna som ändå görs då, framförallt Northvolt och H2 Green Steel. Hur kommer det sig att du siktade på norra Sverige? Det var ju en följd av den analys som vi har gjort, där vi tittar på hur bygger vi långsiktigt globalt konkurrenskraftig industri som också är en del av fossilfri värdekedja. Och logiken för att etablera ny industri där du har tillgång till det som du behöver, och då är det ju alltid från kraften till logistiken till liksom prissättningen på kraften och så vidare. Allt det där, de förutsättningarna finns ju bland annat då i norra Sverige. Du, sista frågan bara. Du besöker ju Railers Play idag. Det är vi som sagt jätteglada för. Railers är ett teknikkonsultföretag. Vi står ju mitt i den här myllan med nya möjligheter så att säga att bygga samhälle. Hur tycker du att vi ska tänka i allt detta? I en sån här samhällsförvandling som det är, med nya spännande bolag och energi- och klimatomställningar och laddinfrastruktur och allt vad du vill.
Nej, men jag tror att Railers är ju ett typexempel på ett bolag som spelar en viktig roll och där man, mycket av det ni gör är ju liksom en delkomponent i den energiomställning som pågår och som är en samhällsförflyttning där elektrifieringen så att säga är en grundkomponent i kombination med att vi liksom drar oss ut ur det fossilbaserade samhället. Och här tror jag att engagera individer som ni gör, ingenjörer som jobbar, och då är det som att i varje delfunktion är viktig. För ibland så blir man häpnar inför att oj, det är det stora som är de storskaliga projekten, eller behovet är så stort och man kan nästan inte se så att säga, skogen för träden. Man liksom står framför och säger, men vad kan jag bidra med? Men det här är ju fantastiskt, för jag tror att Railers är ett typexempel på ett sånt bolag som i varje gång man är ute och liksom ritar på liksom ny energiinfrastruktur eller ny laddningsinfrastruktur, vad det än må vara, så bidrar man ju till att förflytta. Kan vi göra mer av det och bättre engagemang, så är ju ni ett typexempel på någon som verkligen bidrar. Så det skickar jag gärna med till era medarbetare. Tack för ett intressant samtal och vad kul att ha det här, och det kommer mera, som jag sa, verkar det som, och spännande att höra mer om dina 3 bolag inom Vargas Holding då. Och du är varmt välkommen tillbaks om några år, ser vi vad som har hänt. Tack för att du kom till Railers Play. Tack så mycket. Och tack för att ni tittade och lyssnade. Vi finns ju numera som podd också. Där heter vi Nytänkarna, och på Railers Play, där finns vi på YouTube. Vi dyker snart upp med nya spännande intervjuer. Hej så länge.